välkommen till en ny vlogg. Jag kände att jag ville vlogga idag, även om klockan är 21. Så känner jag att jag ville vlogga för jag kom på att jag och my beautiful friend Alan, vi ska åka till hennes landställe idag. Och då kommer vi vara själva där och jag tänkte att det kunde vara kul och vlogga när vi är där. Jag har färgat mitt hår. Eller jag har inte gjort det, gjort hos frisören. Men ja, jag har fått ny färg. Jag ska nu ta och gå ner, käka. Och så ska jag ta och packa. Och sen ska jag ta och dra till landet. The first lunch. Detta blir då dagens outfit. Inget speciellt, bara en AC/DC tröja. Som jag inte riktigt kommer ihåg var den är från. Och sen mina sweatpants från Pink. Och så har jag en handväska. Och så ska jag ta på mig ett par gamla Adidas skor. Som bara är slip-ons. Och ska jag ha en jacka över. Ska du säga något? I know English. Jag pratar svenska nu. Ja, vi är på landet nu. Och vi har handlat massa grejer. Och nu ska vi gå till lammfåren. Ja. Och en katt och hälsa på det. Cause we had nothing else to do. Mm-hmm. She knows English. Nu trampar du på fritt. Nej, du skämtar. Här har vi elvan katten. Kommer du inte in? Ja, med på dig också. Nu har vi bakat. Vi tänkte att vi skulle göra en sån här s'mores pie, men vi gjorde en kladdkaka. Vi gjorde kladdkaka och så hade vi kex i botten och så ska vi sätta på marshmallows uppe på sen. Här är kladdkakan och sen här har vi marshmallows och Ellen diskar. You can't see me. Oh, now you can. Tycker ni om mina diamantöringar? I'm gonna show you the kladdkaka. Eller kanske jag ska använda den. Kolla! Alltså den är ju inte alls klar. Vadå? Ska vi se till den? Ja, det måste. Men du kan ju lägga i maten. Nej, då blir det riktigt klart. Alltså tog marshmallowsen som okej. Vad ska man kolla? Yeah. I'm not a YouTuber så jag vet inte. Åh, kan jag göra en shoutout till min kanal? Gör det. Okej. Kolla på Ellen Karlsson. Jag har videos när jag sjunger. Gör det. Thank you.
God morgon på er. För er som inte har sett Our Ranks, jag rekommenderar det jättemycket. Det är en Netflix-serie, så det finns på Netflix. Den är jättebra. Vi har sett den 2 gånger nu. Första gången såg vi den inte tillsammans, och nu har vi sett den om tillsammans. Den är så bra och jag rekommenderar den jättemycket. Men det finns bara en säsong och det finns bara 10 avsnitt. Men det kommer komma en säsong 2, men det kommer nästa år. Så det är tråkigt, men ja. Nu så har, som ni hör i bakgrunden, Ellen har lektion. Jag börjar inte förrän 8:45. Okej, så nu ska jag göra frukost. Ellen ska inte riktigt äta än. Hon ska typ äta om 4 timmar. But I am hungry, so I'm eating now. Så jag ska ha lite Cheerios, bästa flingorna. Jag ska ha chicken macka, lingongrova. Och sen så ska man inte dricka detta vattnet för det smakar järn. Så att jag ska ta lite Fun Light till maten. Try it. Nu har jag haft min första lektion, engelska, och om 3 minuter så börjar jag min mattelektion. Hon ska ha genomgång på tavlan genom teamsamtal, och sen så ska jag jobba i matteboken. Ellen har precis haft juridik och snart har hon svenska, men medan hon väntar ska hon jobba lite matte, så hon slipper göra det sen. Så ja, det är det som hände, och sen ska vi göra pannkakor till lunch. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are, we're the ones. We can break this silence. Idag har vi mest sen skolan slutade bara tagit det lugnt, kollat massa på The Society. Society. Och ja, slängt sop och sånt. Så nu bara väntar vi på att Ellens mamma ska komma och hämta oss, för att vi kommer inte härifrån utan på skjuts. Så att ja, det är det vi har gjort idag. Skola och tagit det lugnt. Men det behövdes. Det är faktiskt väldigt fint väder ute. Men det blåser väldigt mycket. Ja. Update on what we have done today. Nu har jag precis kommit hem och jag tänkte att jag skulle gå ut och träna nu. Klockan är dock ganska mycket och jag måste käka nu, och jag ska även duscha. Nu har jag och mamma precis handlat, och jag har inte tagit och tränat innan det.
Jag käkade middag innan det och sen så handlade vi direkt efter jag hade käkat klart. För vi behövde verkligen något till imorgon. Det fanns inte kvar. Och jag ville följa med, så att jag följde med mamma. Nu tänkte jag att jag skulle ta och träna, men jag tänkte att jag skulle ta och träna riktigt mycket, riktig like workout. Jag tänkte bara att jag skulle köra vara lite på studsmattan, för vi har precis satt upp den. In the distance I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, we can run all night till the dawn, we light it up like the stars, no more fear of hiding, stay where we are, we're the ones, we can break the silence. We can break the silence. Innan jag går in nu så tänkte jag att jag skulle gå ner till havet bara och kolla och känna på vattnet, för att jag älskar att göra det så här års. Men då är det ner, upp, ta på handduk. Fast ändå inte, för att jag vill inte bli sjuk. Och nu med hela coronagrejen så känner jag att det är en väldigt dum idé att bada så man blir sjuk. Nu har jag kommit upp och nu ska jag ta och duscha och ta bort mitt smink. Och sen ska jag nog ta och lägga mig, för klockan är mycket nu. Så jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen här, för det blir inget mer intressant idag. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal här nere. Och glöm inte att klicka på klockan så ni får notis varenda gång jag släpper en ny video. Och ni vill inte missa det. Och så hoppas jag verkligen att ni kommer kolla på min nästa video. Hejdå!